Det här är Hångers, vad heter den? Hångers källa på Gotland eller i Slite? Nej? Lärbro. Lärbro, förlåt. Och här satt Israel Kolmodin på 1600-talet och skrev den. Nej, nu ljuger jag igen. Han kan inte ha suttit här på 1600-talet om han föddes då. 1600-talet var långt, så han hann med att både födas och sitta här. Så att... Ja, just det. Han satt i alla fall här och skrev Den blomstertid nu kommer. Det hade ju varit trevligt att sjunga den, men det känns lite fel i årstiderna, så att vi tar en helt annan istället. Åh, huva för en julafton, åh, huva för en jul. Och huva för en julafton, och huva för en jul. Och unge sket i våffeljärnt och klämt åt.